jag berätta lite grann om vilket område av Sverige som kantarellappen täcker och varför det är så. Och för att förklara det så får vi gå tillbaks till när Olof och jag började utveckla appen för ungefär, ja, det är mer än 3 år sedan nu. Och idén med kantarellappen, det var att man skulle räkna ut områden i barrskog och blandbarrskog där det är stor chans att hitta kantareller. Ja, för att räkna ut de här kantarellområdena så behöver man ju 2 saker. Det ena är att man måste dels veta hur bra kantarellskog ser ut. Och den kunskapen fick jag stå för. Och det andra man behöver är att ha väldigt mycket data som man beskriver hur skogen ser ut. Så att man kan markera ut skog som ser lovande ut. Och göra det med en dator. Och det är det Olof är bra på. Och en hackspett som är rätt irriterad på mig här. Jag får gå bort lite grann här. Så vad Olof och jag gör är att vi laddar hem en massa offentliga data. Som beskriver hur skogen ser ut, hur terrängen ser ut, vilken typ av skog det är. Och därifrån låter vi en dator då räkna ut områden som ser lovande ut. Som vi sedan markerar i appen. Så egentligen finns det 3 anledningar till att det inte finns kantarellområden på ett visst område i Sverige. Och det kan bero antingen då på att ja, vi har helt enkelt inte data för det området. Ett exempel på det är ju den svenska fjällvärlden. Andra orsaken kan ju vara att det helt enkelt inte finns den typen av barrskog som vi tycker är bra kantarellområde just på ett visst område. Typiskt är områden där det är mycket lövskog. Det markerar inte vi ut. Och den tredje orsaken är att vi helt enkelt inte har hunnit med. Det kan vara ett område som det finns rätt typ av skog i och vi har data, men vi vill gärna testa lite grann innan vi släpper de delarna i appen. Ett sådant exempel är Norrlands kustland. En fråga vi ofta får är varför markerar ni inte ut kantarellområden i lövskog också då? Och där är svaret ganska enkelt. Jag vet inte riktigt hur en bra lövskog för kantareller ser ut. Många vill ju plocka i lövskog för det kommer ofta kantarellerna lite tidigare. Men jag är uppvuxen i barrskog och det är där jag lärt mig att plocka kantareller. Och där kommer oftast kantarellerna lite senare. I de områden som vi markerar i appen, där tänker vi oss kantarellerna dyker upp i augusti och framöver. Men man ska ju inte vara sämre när man kan lära nytt. Så i år har jag tagit ut några provområden med ren lövskog här i Göteborg som jag ska prova och se om det finns kantareller i. Och faller det här experimentet väl ut så kanske det kommer rena lövskogsområden i kantarellappen i framtiden. Har vi sidan av mig här nu så ser ni det täckningsområdet som kantarellappen har 2024. Och för att kommentera det lite mer så ni inte gör ett misstag när ni ska prenumerera på appen så är det så att på Öland och Gotland finns det ju i princip inga kantarellområden markerade. Och det beror nog helt enkelt på att det inte finns den typen av barrskog som vi markerar ut i appen. Om man går vidare då i absolut sydligaste delen av Skåne så finns det inte heller så många områden och det beror ju företrädesvis också på att det är lövskog och åker där nere. Så där finns inte heller så mycket att hämta i appen. Sen har vi ett stort område som är mycket kantarellområden. Och där har vi räknat ända upp till lite norr om Mora i dagsläget. Ja, för att kommentera lite andra områden som inte täcks i appen idag så kan vi börja med Norrlands kustområden då. Där har vi data för det området och det verkar finnas rätt typ av skog. Vi hade till och med personer som testplockade förra året. Dock tycker jag att resultatet var lite förblandat för att släppa appen i år för det här området.
Man vill ju helst släppa iväg grejer som är riktigt bra, så därför har jag tagit beslutet att jag själv åker upp. För jag har lite släkt och vänner där uppe. Och provplocka lite områden i trakten av Sundsvall och Umeå i år, får vi se hur det funkar. Och faller det ut väl då, så tänker vi ju släppa Norrlands kustland nästa år då, 2025. Ett annat område då som har efterfrågats mycket, det är ju den svenska fjällvärlden. Där finns det också mycket kantareller. Det är ju inte alls så att den växer i samma typ av skog som här nere i Mellansverige. Men där vet jag hur bra kantarellterräng ser ut i fjällen, för det plockar väldigt mycket när jag var yngre då. Och det som är problemet där uppe, det är att det finns helt enkelt inte den data som vi behöver för att räkna någon typ av kantarellområden. Men det ser ut som det är en ljusning på den punkten. Det ser ut som att Lantmäteriet och Skogsstyrelsen planerar att ta fram en väldigt viktig datakälla som vi behöver för att karaktärisera skogen. Men det är inte klart och vet inte riktigt när det blir klart heller. Men någon gång i framtiden också kanske det blir så att kantarellappen även täcker fjällvärlden, men inte ännu. Det var allt jag ville säga om kantarellappens täckningsområde i år då, 2024. Så tack för idag och ha det bra. Hej då!